Och då ska jag bestämma det minsta avståndet mellan kurvorna i y-led. Och jag vet då avståndsformen, den såg ut så här då. Den bestämde jag ju tidigare. Så det jag måste göra nu då, det är att komma på ett sätt att hitta det minsta värdet för a då. Och då börjar jag med att skriva så här, avståndsformen är en andragradsfunktion med positiv x2-term. Funktionen har alltså en minimipunkt och den här minimipunkten och minimipunkten y-koordinat anger minsta avståndet mellan linjen och kurvan och genom minimipunkten går symmetrilinjen. Så genom att bestämma symmetrilinjens ekvation så kan jag alltså bestämma det x-värde som ger avståndsfunktionens minsta värde. Så genom att använda symmetrilinjen x-värde kan minsta avståndet bestämmas. Så det jag sätter då, det är att jag börjar och hittar då symmetrilinjen. Fås genom att sätta x i kvadrat minus 7x plus 15 lika med 0 och börja lösa med pk-formen. Så då får du att x är lika med halva koefficienten här med ombytecken. Det är alltså 3,5 plus minus roten ur 3,5 i kvadrat minus 15. Så symmetrilinjen har vi där. Så symmetrilinjen är x är lika med 3,5. Så sätter jag då in 3,5 i den här avståndsformen. Så får jag 3,5 i kvadrat minus 7 gånger 3,5 plus 15. Så får jag det minsta avståndet mellan linjen och kurvan. Så då sätter vi igång 3,5 i kvadrat minus 7 gånger 3,5 plus 15. Och då får jag det till 2,75. Så svar minsta avståndet mellan linjen och kurvan är 2,75. Sen börjar jag direkt och titta efter en enhet. För har vi ett avstånd så måste vi ha en enhet på det här avståndet. Men det finns ingen enhet.
Så då måste jag skriva LE för längdenheter. Sådär. Så i svaret måste jag skriva enheten. Så 2,75 längdenheters avstånd har vi här på avståndet mellan linjen och kurvan.